Ja. Så för filmar. Nej. Han sprang förbi dig. Malte. Ropa på han. Malte. Ropa då. Malte kommer. Malte! Titta. Men ropa på han då, idiot. Malte kommer. Klipp. Han bara springer ifrån dig. Malte, sätt mig. Han tar lite godis, vet jag. Jävla Jag vill vita. inte få. Snygg du är. Nej. Galning.